Jag vet inte riktigt vad som menas med det uttrycket, om man ska vara helt ärlig. Jag vet att folk säger det. Han snodde grabben sig. Han bara kom in genom dörren och snajpade den här grabben han lägger sig. Hallå, hallå! Lycanius här och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Minecraft. Hallå eller? Det är ett hål där. Huh. Jag är helt missad att vi inte har byggt klart huset. Men det är ju inte så svårt att lösa. Det är ju faktiskt en av de lättare sakerna att lösa. Så det, vi hoppar direkt in i det här då helt enkelt. Oj. Men det är inte så dumt heller. Vi gör så här, Anna. Alltså typ så där. Men så tänker jag att vi har fönster där också. 8 stycken. Det är ju perfekt. Det är perfekt, vet ni. Det är helt fantastiskt. Har jag inte sett den fel, vill säga. Jajamän. Jajamän. Och har vi stockar kvar? Nej. Jag tänker, där hade det varit ganska coolt med stockar. Så jag går, här är ju träd vi inte har huggit ner. För fan. Och där är en bikupa. Räcker det, tror jag. Jag har inget käk här. Nu går det långsamt här. Vi borde typ skörda den här nu. Så får man lite käk. Är det för lågt ljud? Det är ganska lågt ljud alltså. Så här är det mer nice. Det var också lågt. Då får vi... Ja, den där var inte ens klar. Fuck. Det var bättre förr. Alltså man såg tydligare på de här förr när de var klara och inte. Tycker jag. Som boomer. Är den här klar? Det är den inte. Men kunde man ha trott. Förr i tiden var det ju mer tydligt. När de var klara. Okej. Okay. Sprider sig de här eller har det alltid varit så många? Jävlar vad många sådana det var. Men... lite käk. Pumpor har vi också. Man kan göra pumpafaj på något sätt. Nu minns jag inte hur. Vi börjar med äpplet för det är ju skit. Sen tar vi de här. Koppar, koppar, koppar. Jävla mycket koppar vi har. Men okej, okay, okej. Okay. Just det, jag ville ha dem här för att kunna göra så här. Duck, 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 duck. Nice. Var tog våra diamanter vägen? Jag får mig värde ett par diamanter. Här är... Jajamän. Okej, okay, jag är helt lost helt enkelt. Så det är bara så det är. Här är några som kommer grillas klart snart. Okej. Okay. Men vad borde vi göra idag? Vad borde vi göra idag? Alltså 2 diamanter känns så jävla lite. Man kan liksom inte göra någonting med dem. Oj gud. Vilken fin solnedgång va? Jag får en känsla av att jag har varit nere väldigt mycket i grottan på senaste. Så hur kul är det liksom? Vi skulle kunna dels störa den här grisen för lite mer käk.
Men också... Kan man saxa en sån där utan att de blir förbannade? Men då måste man ha en eldstad då. Jag har ju så jävla dålig koll på de här nya Minecraft-grejerna. Men jag tänker så här, vi provar. Kolla, det gick jättebra. Det var lite honeycomb. Den här också. Oj, herregud. Oj, de blev sura. Oj, oj, oj. De slutar vara det efter en stund, va? Nu verkar de inte bry sig jättemycket längre. Vad kan vi göra med honeycomb då? Honeycomb-block låter inte som vad jag hade räknat med att göra av dem. Vad finns det? Candle. Man kanske skulle haft en honey... Det kanske är de här med i glasburkar man kan käka. Och då var det ju slöseri. Men nattbrid i alla fall. Vi skulle kunna dra på lite utforskningsäventyr, typ. Se vad... Vad man kan hitta. Och då borde vi egentligen ha med oss en ugn. Så vad har vi? Vi har två kol. Det var ju ganska weak. Men det hittar man säkert på vägen. Vi drar ut på ett litet äventyr för att se om vi kan se vad det finns i närheten här. Hade man kunnat hitta en village eller någonting så hade det varit typ intressant. Där har vi det där tornet, ja. Finns det bra grejer i ett sånt torn, eller? Jag vet inte, alltså jag tror aldrig jag har raidat ett sånt torn. Raida ett raid-torn. Det är ju lite galet. Liksom... Raidception. Passa på att samla lite käk när man ändå är här. Ute på vidderna. Men hur... Jag är liksom ganska underlevelad för att ta mig en sånt här torn. Vi ser här, hur mycket skit får man om man... Den här var ju mindre OP än vad jag hade räknat med. Eller snarare, de var inte OP. Jag hade räknat med att de skulle vara mer OP. Vad coolt, det är liksom små hus runt omkring här. Ja... Är det alltid så? Eller är det en ny grej? Här är ju en järngubbe. Åh! Vad många de blev plötsligt! Vad har vi i här då? Nej, låt mig vara. Aj. Finns en kista. Riptide 2 och käk. Vi talar vad vi hittar här.
Då är frågan, kan vi ta oss härifrån utan att behöva bråka med för många till? Här har vi pumpor. Okej. Okay. Sayonara, bitches. Oh, medan vi är här. Och de kommer ju för fan. Jag tänkte vi skulle ta en bild. Så. Oh, dodged. Han är så ägd, va? Det var kul om någon av dem hade droppat en sån där jävla crossbow. Men gjorde de inte. Jo, det gjorde någon. Coolt. Då har vi en crossbow. Den har 13 användningar kvar, men det är en annan femma. Vi borde ladda den. Coolt. Här var ett ensamt träd. Vi fick morötter, de ska vi förstås inte äta upp. De ska vi göra en farm av. Hallå, eller? Det fattade jag först nu, att det var en nice grej. Wow, vi har morötter, gubbar. Ja, vi har sån här skog också. Det kan vara nice att ha lite... Om man hugger dem här för att få lite saplings liksom. Så kan man ha sån skog hemma hos oss också. Eller inte sån skog kanske, men... Ja. I alla fall sån... Såna träd. Där var den. Kan ta den här också. Den ser ju ganska... Den håller inte fast sig av något annat träd liksom. Det är alltid nice. Oh, där tog den slut, ja. Ha, ja. Alltså, jag har aldrig läst någonting om det, men det känns som att man får mycket mindre saplings om man gör sönder löv med handen. Jag vet inte om det är bara confirmation bias från min sida eller om det faktiskt är så. Det känns konstigt att ingen har nämnt det liksom. Det är inte en klassisk Minecraft-myt om man säger så. Oj, här är sådana här. Större trä. Coolt. Mitt vid havet så här alltså. Vad coolt sätt att göra en kustlinje på liksom. Det där kunde ha gått värre. Tack. Herregud. Men det är inte riktigt det här landskapet jag letar efter, kan jag inte påstå. Lite mer spännande. Ja, men titta! Här var ju en village ändå. Jag tänkte säga att det finns inga villager, men det gör det ju faktiskt. En sån här. Vad fan är det här för något?
Ingenting jag kan ta i alla fall. Men gud vad mysigt. Och mer Marcus-fras. Don't mind if I do. Sådana här kan vara nice att ha också. Blåbär fast röda. Är det lingon? De har inte såna stora buskar. Sweetberries. Ja, vad det nu är. Jag tänkte... Fast de sticks, det gör inte lingon. Det är bara... random bär skulle jag tro. Här uppe var inte staden utan det var neråt istället. Okej. Okay. Oh, den här grabben har det gött här. Det där vill jag också ha en bild på, för fan. Jävlar, vilken grabb. Chillar vi... Oj! Dubbeldörr! Det är så mycket nytt i det här spelet som jag inte fattar, alltså. Aj. Har de här typ någon smedja eller något? De har en Iron Golem, har de. Är det ett sånt hus som vi hade förut? Med några tomma kartor, det kan vara kul att ha. Vad gör du? Men gå inte på... Jag räddar dig. Herregud, så där kan du inte göra. Nej! Katten är så jävla dum i huvudet också. Vad händer? Fucking idioter. Aj. Ja, kanske ska... Ska jag inte tala... Hur säger man? Inte kasta sten i glashus. Jag vet inte riktigt vad som menas med det uttrycket. Om jag ska vara helt ärlig. Jag vet att folk säger det. Han snodde grabben sig. Han bara kom in genom dörren och snajpade den här grabben han lägger sig. Han stod ju för fan, han satt på sängen liksom. Skulle ta av sig strumporna. Och grabben bara kom in och slängde. Epic. Pumpor behöver jag inte. Men vänta, jag behöver ju för fan en säng. Vet du vad? Inte med den. Kan man väcka den här grabben? Så, min säng. Den här grabben som sover här nu. Han har haft otur. Två grabbar som tar säng under en natt. Där var en kista. Har jag tagit den? Ja, men det var ju det i huset, ja. Det har jag tagit. Okej. Verkar som att den här byn har sagt sitt. Nej, men här är ju ännu fler hus. Jävlar, vilken by alltså. Det här var ett fint hus. Vänta, så det är två våningar fast det är olika hus. Kolla. Lite trä. Och potatisar. Nu har vi potatis, vet du. Och då kanske du tänker, det var inte så märkvärdigt. Men vet du vad? Potatisar är ju asnice. För de växer lika bra som morötter. Fast man kan grilla dem så blir de ännu mer suveräna. Han har ju för fan hela lärekittet. Men den här grabben ser ut att redan ha sina kläder på sig. Så jag tänker att det gör ingenting att ta hans ombyte. Right? Nice. Ska vi se. Vilken jävla raid man är på, va? De får inte ha kvar mycket i sina hus. Pumpa behöver inte. Vad fan är en large fern? Den kan han faktiskt få båda. Mer potatis, let's go. Den här grabben hade bara en stol istället. Ska jag faktiskt nå hans pengar? Du, om du säljer något roligt för en krona.
15 kol. Det, hade den varit åt andra hållet hade jag faktiskt tagit det. För jag har för fan kolbrist alltså. En enda varg. Så jag inte hade några ben på mig. Jag kanske ska gå åt det här hållet istället framöver. Så jag inte går alldeles för långt ifrån mitt hus. Kan man lura en varg att bli kompis med en på något annat sätt? Så typ, du vill ha råbiff. Men då blir du bara kåt. Det är det som är problemet va? Så jag ger dig en råbiff nu. Nej. Men hallå. Jag tror inte att detta kommer funka alltså. Nej. Det ökar nog bara chansen att du blir glad. När jag ger dig ett ben. Det är så det funkar. Ska man gå ner i en grotta och liksom leta upp ett ben eller? Det var helt omöjligt att hitta ett ben i den här, en grotta till exempel. Jo, den vill jag inte ner i. Här. Vi börjar med att hugga lite kol. Det vill alla ha. Ja. Fan, jag glömde göra ett mic-test. Tänk om jag hade använt fel mikrofon. Hallå? Är ni skelett? Inderstug? A little more coal? Not taking, nej. Järn tror jag har gott om just nu. Mer kol. Vad odd det känns att vara i en grotta och liksom så bara, där är järn, det skiter jag i. Ah, där är kol. Vad nice, det ska jag ta. Brukar vara tvärtom. Rangelpär. Hello. Maybe down here. Rangelpär. Och är det my friend? Icke här. Vet ni vad? Jag ska faktiskt ta tre järn. För om vi hittar diamant här nere så har vi väldigt nice att kunna göra en järnpickaxe. Ja, rangelpär. Vad är det där? Är det ametyst? Eller är det något annat? Det ser ut som ametyst då. Creepern skiter vi. Oj. Det är en vattenkälla. Coolt. Creeper. Då, jag vill inte med dig att göra. Å,
Oh, nej, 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 nej. Nu får ni lugna er. En i taget. Okej. Okay. Fan vad gles med skelett det var här då. Jag hade räknat med att det här skulle gå snabbare än vad det har gjort. Där är ni ju.